Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till... Hjärtligt välkomna? Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till GTA. Idag är det torsdag och nu är jag ute och kör med min bil. Jag gillar inte det här läget. Det läget är det bästa. Idag är jag ute och kör med... Ska vi se om vi kan få fram namnet här. Det här är alltså en Cheeta, en gratis Cheeta. Vi är på väg ner till staden för att vi ska hämta min... Om jag inte har sålt den vid det här laget. Mitt minne sviker mig just nu. Vi ska hämta en Audi R8 som i spelet inte heter Audi R8 såklart. Den heter någonting annat. Men i alla fall, vi är på väg ner till staden för vi ska hämta den i ett utav garagen jag har. Och sedan så ska vi pimpa den. Varför då undrar ni? Jo, det ska jag faktiskt svara på. Precis just nu så ska jag svara på det. Och det är... bil! Det är för att det är så ofantligt många som har efterfrågat om jag inte kan pimpa. Nu körde jag fel. Pimpa upp den för att jag köpte den och jag gjorde ingenting med den. Jag har inte pimpat den, jag har inte rört den. Jag köpte den helt svart som den var och sen satte jag den i garaget. För jag använde den till inspelningen av min 20 000 specialare. Och så är det faktiskt. Tänkte jag skulle hoppa lite här. Och rätt in i trädet! Jajamän, det gjorde jag snyggt. Så jag tänkte jag skulle ta och pimpa den. Men först och främst måste jag ta mig till staden. Hoppar som en gud idag. Och så är det faktiskt. Som ni har märkt så är inte Softies med oss idag. Nej, det är han faktiskt inte. Han gör andra saker idag också. Idag också, ja. Det är han. Han gör andra saker idag. Så därför spelar vi in ett avsnitt helt alene. Helt själva alltså. Hoppas det går bra för er ändå. Trots att det är lite, kanske lite roligare när det är kaos. Och fullt stoj och så. Vi får se. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Och tumma gärna upp avsnittet ifall ni gillar det. Nu gott folk. Nu ska jag pausa lite här så vi kan ta oss till staden. Yes. Då är vi framme vid det garaget som jag tror... att jag har R8-an. Audi R8. Vad går han i cirklar för? Jag ska passa på att kolla vad bilen faktiskt heter i spelet också. Det är helt glömt bort. Här står den. Eller ja, här är den. Här är våran Audi R8. Let's jump into it. Nu har det säkert blivit natt. Men det gör ju ingenting för vi ska stå i custom garaget och pimpa this ride anyways. Så det gör ju faktiskt inte så mycket. Ska vi se här. Där nere står det. Obey 9F Sport. Är det här en sportbil? Jag trodde den tillhörde superbilen. Ah, ja, okej. Okay. Ah, det är klart att den inte tillhör superbilen. Det är en sportbil. Är det. Den heter alltså Obey. Obey heter bilmärket, inte Audi. Nu, gott folk, ska vi ta oss till närmaste... Jag vet inte vart närmaste är faktiskt. Där är den. It's a very close. Det där är mycket lättare att göra med tangentbord och mus och gå in på kartan och klicka fram saker. Än med kontrollen. Fan, den ligger lite udda på vägen den här bilen måste jag säga. Minsta lilla gupp så blupp, blupp. Det gör ingenting. Den är jävligt snygg i alla fall. Så, in med dig. Obey heter den. Obey. Obey 9F Sports. It's in the game. Ska vi se här. Vi kan ju repara den när vi ändå håller på. Den här har jag inte gjort någonting med. Den är helt ren på allting. Vi kan i alla fall börja med armor. Drar vi den till 40. Nästa låser jag på 50. Vad jag har för level nu? 46 vad jag har för level. Vad jag har level? Jag är level 46 nu. Just det. Brakes kan vi i alla fall ta dem. From 60 to 0 in like 2 seconds. Bumpers ska vi se. Den har vi där fram. Ska vi se ifall ni ser någon skillnad. Så. Naturligtvis blir det de som är lägst. Här då. Ja. Självklart blir det den som är lägst. De är ju bra mycket snyggare. Engine, självklart. Tar vi den lägsta engine? Nej då, jag vet inte. Vi tar den som är högst såklart. Because we are worth it. Utblåset här nu då. Wow! De här fyra stycken i all ära, men de här var eclipsformade. De tar vi. Där tyckte jag om.
Ja, men det tyckte jag faktiskt. Explosives ska ju självklart inte ha. Hood då? Carbon. Carbon hood. Fast vill vi ha karbon verkligen? Är visst, nej, vi låter det vara med den stockhooden som vi får från början. Det där är inte den jag brukar ha. Det här är den. Vi låter det vara med karbon, utan karbon så länge, så ser vi ifall de andra sakerna finns i karbon. Headlights såklart. Ska vi ha xenon på den? Neonkit. Ja, självklart ska vi ha neonkit. Vi ska ju ha överallt. Men den färgen kommer vi tillbaks till efter vi har kollat vad det finns för olika färger. Självklart sätter vi på vårt Whippet-märke. Ska vi ta yellow. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Ja, men vi tar black, yellow on black. Respray. Vad finns det för mer saker då? Skirts. Custom skirts. Det är... det är sjuk skillnad egentligen att vara så lite som skirts gör. De satte vi på. I like. Spoiler då. Ska vi se ifall... Ja, vi har bara två olika spoilers. Jag hoppas verkligen att den här är... Low level spoiler. Spoiler eller ingen spoiler? Det är frågan. Spoiler är ju snyggare faktiskt. Ja, spoiler är faktiskt snyggare. Low level spoiler. Eller ingen spoiler. Spoiler. It was an easy choice. Det blir spoiler. Suspension. Drar vi ner den. Undrar, vad är för skillnad på den och competition? Det är ganska så stor skillnad faktiskt. Competition är där nere och där är vi vanlig. När får jag den då? Då behöver jag rank 56 and this is one rank 71. Transmission. Den har vi råd med, eller har råd. Den kan vi köpa. Turbo kan vi köpa. Wheels kan vi ju köpa, men ta i Windows först då. Dark Smoke, of course. Nu är det klart med sådana saker. Nu ska vi gå på färgerna. Och efter vi har tagit färgerna så ska vi ta neon och sen ska vi ta wheels. Kan ju i och för sig välja vilken typ av wheels jag vill ha. High end vill jag ha. Jag vill ha stock. De där har börjat kännas för vanliga nu faktiskt. De där tycker jag är riktigt nice. Jag tycker om hyper eller hyper. Och sen har vi Super G som jag tycker om. De här. Och så är Chromatic Z. Chromatic Z. Z. I like this one. Men de är lite tunna för den här bilen. Inte det? De här passar i och för sig jäkligt bra. Där har vi Obey. Obey RS. Vänta nu, var det där samma? Nej, det var det inte. Då tar vi dem. Vi tar Obey RS. Carbon. No. Dash. Är de här då? De var också ganska snygga faktiskt. Dash Whip. De var också ganska snygga. Det var rätt mycket snygga. Fast vi tar Obey-fälgarna faktiskt. Nu ska vi se. Wheel. Accessoarer. Custom tires. Är inte custom tires riktigt snyggt på sportbilar? Så säg mig. Jo, jag tycker faktiskt det är det. Kolla, nu är det ingen custom tire. Fast det är lite så här supercar över detta. Så är det ändå sport. Den har ju vingen och hela faderullan. Och är det inte då ganska snyggt med custom tires? En som en liten detalj. Jo, det är det faktiskt. Bulletproof tar vi inte i vanlig ordning. Sen finns det faktiskt en smoke som heter crew smoke. Den låser man upp när man reachar rank 35 i mitt crew. Det måste vi göra. Då är det olika färger tror jag. Nu gott folk ska vi faktiskt kolla på. Vi ska respraya den här bilen. Nu måste jag testa en sak. För det är en som har skrivit i kommentaren att jag ska testa och respraya den här i lime. Matt lime. Och hot pink. Och jag tycker ju om matt. Jag tycker ju limen är snygg. Men vänta nu, fanns inte den med här? Där, lime green. Är det den här? Ja, det här är det. Och hot pink ska vi se som secondary color. Vi kan ta den classic då. Det är för lite. Det där är alldeles för lite skillnad. Hot, där är hot pink.
Det blir ju på tok för lite. Det där funkar inte. Menar han kanske att det skulle vara tvärtom? Vi testar det. Vi testar lime grön där. Och så tar vi hot pink på det andra. Där har du hot pink och lime grön. Det är för få detaljer. Det är alldeles för få detaljer som är gröna. Jag fattar inte varför de har gjort det sådär. I do not understand. I do not understand. Men vad händer ifall vi gör så här då? Vi tar primary color. Så lägger vi, eller rättare sagt, vi går ut och så kollar vi ifall vi kan byta på hooden där igen till carbon. Till svart. Så. Sen tar vi secondary. Nej! In med dig! Ah! Får åkte jag ut för. Ofantligt korkat faktiskt. Ik, vad är det stupid då? Sen tänkte jag att jag skulle byta på secondary color där bak på fönstret till svart. Fast jag gillar ju den här färgen är lite så här. När den är lite diskret. När man där är en mörk bil och så är det en liten diskret färg. Nu ska vi kolla respray. Och så tar vi secondary color classic och sen tar vi svart här bak. Blacks. GIF blacks. Här är carbon svart. Vi måste ha carbon hood oavsett, känner jag, för att vingen är carbon. Då gör vi så här då. Jag vet inte om jag är nöjd med det här faktiskt. Jag är nöjd med det här. Whip it, är du nöjd med det här? Svart och carbon hood. Ja. Nej. Jag är ju inte nöjd med det här. Carbonhooden är ju nice. För där vingen är ju carbon. Så det får vara. Men svart lime. Vill vi ha lime ens en gång? Nej, vi vill inte ha lime. Vi tar bort det. Vi tar bort secondary color. Vi testar något annat där. Svart till exempel. Är det tråkigt med svart? Rött då? Hur ser rött ut? Rött är ju för mycket. Det är för mycket. Det ska vara något diskret. Vet du vad? Vi gör bilen helt svart. Om inte vit passar. Hej, vi gör så här. Limegrön, nu har jag det. Limegrön. Sen tar vi lightsen i limegrön. Lime green. Nu ser den ut som min Centorno. Min Centorno är grön och så är den svart. Det tycker jag ju faktiskt om. Ja, men det kliar så ofantligt i näsan. Det tycker jag faktiskt om. Limegrön. Ja, limegrön. Centorno får det bli. Det får bli som min Centorno. Den är limegrön och svart. Ska vi se om man kan ändra färgerna. Kan vi se om vi kan ändra färgerna? Ska vi se vart vi har de här däcken. Wheels. Color. Kan de häva lime? Kan de häva lime? Ge mig... Där har vi dem. Lime. Nej. I will not. De får vara svarta. Det får de faktiskt vara. Jag måste bara kolla en gång till på secondary color här alltså. Ah, jag ångrar mig. Vi kollar på vitt där. Nu kollar vi på vitt. Himla fram och tillbaka med färgerna. Men jag måste bli... Lime då? Eller vad säger jag? Purple då? Purple passar faktiskt bättre. Men... Ja. Purple får det bli. Vart tog purple vägen? Där. Det där är ju våra crew färg. Vänta nu! Crew! Vart är crew? Där har vi crew. Den är ju nästan så här hot pink. Jag har ingen bil med crewfärger så vitt jag vet. Har jag det? Då måste vi ha crewfärger på den här bilen.
Ja, det måste vi inte, men jag vill ha det. Crewfärger, och så har vi lights, neon och neon color, och så har vi crew här också om jag inte missminner mig. Vart är crew? Där har vi crew. Tack så mycket. Ha? Det blir väl maskulint feminin på något bra sätt. Nu vart jag nöjd i alla fall. Jag har någon bil som är i purple. Vilken är det? Ja, det är oväsentligt. På med helljus. Syn bara att det är mörkt nu, för då kan man inte se hur den ser ut. Vet du vad? Vi gör så här. Vi kör upp till garaget, för då kan vi se hur den ser ut. Hur går det på vägen då? Tycker jag om hur den går? Den dumpventilar ju ofantligt trevligt i alla fall. Nu ska vi se. Vart är våran lägenhet? Här uppe, va? Oh! Härligt ställ! How you doing? Ja, den går helt okej, men jag vet inte fan, det är en sportbil. Jag kanske skulle haft andra däck på den, typ sportdäck. Eller vad säger jag, offroad-däck ifall vi ska köra några race med sportbilar. Softis har ju offroad-däck på någon av sina superbilar, vilket gör att han får mycket, mycket bättre väghållning när vi kör races som är... Här har vi Centornon i alla fall. Då är den... Fast det är mycket mer detaljer på den här. Det är många fler mer detaljer som man kan byta, så att det ser liksom lite fräschare ut. Den här däremot är bara en detalj på. Det är den här lila detaljen här. The purple one. Och sen har vi ingen mer i det här garaget som är... Jag gick, kolla här! Jag har införskaffat en likbil efter ett avsnitt en gång. Softis tog med mig. Och då, när man har likbilen och kör med likbilen bort till The Graveyard, så är det, då är det 100% chans att den spånar. Och den spånade faktiskt för mig där, såklart då. Så då tog jag med den hem till mitt garage. Men gott folk, nu har jag i alla fall pimpat den här Audi R8, eller Obey 9F som den heter i spelet. Den blev purple. Skriv i kommentarerna, vad tycker ni? Tycker ni purple eller tycker ni limegrön? Det är mellan de två det står för mig faktiskt. Limegrön eller purple. Purple är ju våran crewfärg. Limegröna har jag ju faktiskt redan på min Centorno. Så behöver jag ju inte ha en till faktiskt. Men som sagt, skriv i kommentarerna. Glöm heller inte att tumma upp avsnittet. Fet tumme upp. Glöm heller inte att prenumerera ifall inte redan gör det. Så ses vi helt sonika i nästa avsnitt. Förhoppningsvis så är Softis med då. Om han inte är det, så är han inte det. Ha det gott nu! Hej då!